Boom, can. In my dreams, I'm a woman you loved, baby. In my dreams, I'm a woman for you. In my dreams, I'm a woman you loved, baby. In my dreams, I'm everything. Vänta, låt dem passera. Kan de röra sig, de där byxorna? Jag tror det där är stretch. Ja. Man skulle kunna applicera det på skjortor. Det är ett spännande material faktiskt. Det är innovativt. Kolla, kolla raggsocka. In reality you haven't even talked to me. In reality I'm nothing to you. Yttre rymden. En hemlighetsfull oändlighet. Länge trodde vi att vi var ensamma. Ända tills en varm sommardag i utkanten av Norrköping. Det var fruktansvärt. Hela gården lystes upp som om det hade varit mitt på dagen. Mm. Kan du berätta hur det såg ut? Ja, ja visst. Det var cirkelformat. Ja, som en självlysande navkapsel. Eller snarare som en upp- och nervänd tallrik. Ja, ja, jag svär vid min mors grav. Jag har aldrig sett något liknande. Helt otroligt. Kan det inte gå till så här? Ni vaknade mitt i natten av att djuren var oroliga. Ni gick ut för att se till dem. Och då upptäckte ni att strömmen hade gått. Ja visst, ja, det var precis kolsvart. Mm. Och sen när ni kom ut från laggorn igen, då kom strömmen plötsligt tillbaka. Och ni blev bländad av lyktstolparna ute på gården. Och sen när det blev mörkt igen, då satt den här ljusreflexen kvar på näthinnan. Som gjorde att det såg ut som en lysande skiva på himlen. Kan det gå till så? Nej, jag är säker på att... Hade ni inte druckit också? Jo, eller nej, jo, men... Ja, men hur skulle det här gå till då? Här på åkern? Ja. Det finns naturliga förklaringar till allting. Och vindvivlar i luften. Ja, det har hänt förr. Ja, kanske det. Då säger vi så. Det finns inga flygande tefat. Det vet ni lika bra som jag, Jonsson. Och förresten... När ni talar med tidningen så vill jag inte att ni hittar på massa dumheter. Nu när vi har kommit överens om det här. Är det uppfattat? Robban, vänta. Fan. Vad är det du håller på med egentligen? Flytta upp på de jävla fasonerna. Ja, pappa och pappa, ja. Vad fan. Hallå? Hej. Grattis. Kul att du kunde komma. Självklart när du är till det då. Grattis. Hej.
Hej! Nej, men hej! Vad kul att du kom. Och jag tar alla på jag gör det. Åh, det är så fint. Hej! Hej! Så vi menar, han har fått 800 kronor av mig, den är ju stulen. För oss, det är ju för alla. Bara problem, Robban. Du lovar ju. Ja. Är det sant? Är det sant? Nej, det är inte sant. Fattar du vad jag håller på? Jag har förstått här att du ljuger. Jag förstår här att det är ingen ovanlighet att du springer runt och ljuger. För en vecka sedan satt vi förtroligt vid mitt köksbord och du ljög för mig rakt upp i ansiktet. Vad menar du? Vad sa du till mig? Han kan berätta! Vad sa du till mig? Robban, berätta nu. Nej. Du går ingenstans för att 800 kronor. Han sa att hans mobil hade blivit stulen i skolan. Va? Och det trodde jag på. Och vad berättar Lisa? Att du har pantsatt den. 800 kronor fick du av mig. 800 kronor. Så jävla mycket pengar har jag inte. Du behöver hjälp. Fattar du? Du behöver hjälp. Ja. Det måste väl finnas någon typ av någon förening som... Behandlingshem, som det finns för alkoholister. Nej, jag har inte släpp för helg. Släpp mig. Nej, det går. Släpp för helg. Ja, Ola, varsågod. För alla början. Tack. Robba, jag är fruktansvärt besviken. Jag har alltid tyckt att du och jag har haft en bra relation. Alltid. Du har ju kunnat få... pengar emellanåt hon har velat. Men att ha stulit i min plånbok, det kan jag inte acceptera. Och ditt förbannade rännande på stan och skälla handväskor och allt möjligt. Vad är det för ett beteende? Vi kan snacka om allt du gör, Robban. Vad är det för jävla sätt? Du har svikit mig, du har svikit alla, svikit mamma. Jag kan inte säga alla har svikit. Sanna är mycket svårt skadad. Hon kommer inte att klara det här. Vadå? Vadå inte klara? Sanna är död. Ni har fest. Ja, lite den. Och magen då? Det är mycket bättre, tack. Jag ska bara hämta min golfbag. Du kör, va?